Kunde inte få hoppa klart istället? Det är typ 2-6. Du har ökat lite. Alltså den här musiken är extremt jävla trallvänlig. Undra, eftersom det är Square som har gjort det här. Nu ska vi kolla lite fakta här va. Super Mario RPG. Composer Yoko Shimomura. Men det är ju hon som gjorde musiken till Parasite Eve. Hon har även gjort musiken för Street Fighter va? Står det. Inte Yoko Ono. Yoko Shimomura. Okej. Okay. Fight! Ska vi se om hon har någon samlingssats här. Just det, hon hade gjort massa här. Street Fighter 2 då bland annat. Breath of Fire. Live a Live. Front Mission, Super Mario RPG, Parasite Eve, Legend of Mana, Kingdom Hearts, Mario Luigi Superstar Saga, Kingdom Hearts, Chain of Memories, Mario Luigi Partners in Time, Kingdom Hearts 2. Hon har jobbat på bra. Sitter och spelar med ett leende hela tiden här för musiken är så jävla bra. Positiva minnen. Mario, håller han på dörr eller? Han bara... försöker lura folk. Mario kan inte dö. Pappa. Nej men jag bara tänker så här, man bara... Nu behöver Mario snyta sig igen. Man bara, vi gör ett spel som är, jag vet inte hur långt det är. Ett rollspel, vi säger 20 timmar då, i alla fall på den här tiden. Och då brukar man ju så här, stridsmusiken brukar ju vara lite AO om man säger så. Nej! Och då bara, men vi låter Mario få slåss typ 800 gånger. Och få lyssna på samma melodi. Attack up. Det är synd när den där Snapdragon dör här. Arton timmar 20 liksom. Nu ska det inte vara sån! Nu ska vi inte dissa musiken som är episk. Stämningshöjande. Man känner spänningen i luften. Den är lika intressant första gången som jag hörde den som nu.
Jag har en Star Pieces. Det, att den här är gjort 96 och så tittar man på det här med färgvalet de har gjort. Då känns det liksom som att det skulle vara gjort på 80-talet. Jaha, nej. Jag vill ju poppa dem där för att få andra ord. Sen är det lite segt här att de bara sett i musiken var episkt. Den var ju skitbra. Street Fighter, jag vet inte vilka vad hon gjorde i Street Fighter 2, men där har också bra musik liksom. Guile film goes with everything. Kingdom Hearts har för mig ganska helt okej musik också liksom. Live a live och sådär. Hon gjorde en låt på Street of Rage 4. Kingdom Hearts 3. Hon har gjort musik Final Fantasy 15 bland annat. 8 bits musik. Ja, det här, precis, det här är lite för modernt. Det är liksom 16 bits liksom. Är den här stulen från Mighty Wing? Eller Guile Frim Goes With Everything? Kens film, okej. Eller kanske inte stulen är fel att säga. Det är inspirerad av, kanske man ska säga. Nu borde ju Mario snart gå upp en level. Jag ska söka in det här efter jag är klar med fighten. Så vi kommer bort från just den här musiktrudelutten. Säga dö någon gång. Men då gör vi en liten... Vi går in i menyn här. Då mutar vi den. Bara så där. Då ska vi kolla här. Nu ska vi se. Och då har vi liksom... Då ska vi se här. Har vi reklammusik? Lite mer reklam. Steker några ägg här i Coop. Nu. Så, då, Kens films där är. Films näst sökte jag på. Nu ska vi se. Mighty Wing. Om jag sa rätt så kanske det går bättre. Cheap Trick. Da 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 da.
Ja, vi inte spela längre, kanske blir copyrighted här i den här episoden när jag klipper upp det för YouTube då, men ja. Extremt inspirerad, ja. Du är ungefär samma inspirerad som 50 Cent var av 50 Pence in the pub, liksom. Och it's my party and I like it, it's my party, eller något sånt där. Bowser! Kolla, han kontrollerar sin armé här. All right, people, form ranks. Attention, shell warriors. Hooded sorcerers. And last but not least, groundling goombas. Så det från 1 till 4. Nu har de gift sig smyg. Precis, det är bröllopmarschen vi ska få se nu. Mellan Peach och Bowser. 1 brukar ha varit inte allt för länge sedan jag såg den då. Jag tycker 1 är bra faktiskt, riktigt bra. Kan inte påstå att jag har så mycket minne av 2, 3, 4 eller 5. 5 är mycket typ kast. Men jag har tittat på filmen som bara heter var Rocky Balboa. Som jag tycker ändå är typ kul att gubbar boxas. Sådär, igen. Och sen har vi Creed som har kommit, som egentligen är en fortsättning där lite grann på Rocky-serien. Där har jag sett Creed 1 som jag tyckte ändå var helt okej. Okay. 5 machete vi att se på. Du bara, du kunde se hur kvaliteten typ på något sätt sjönk. Och nu sticker kilobiten under botten. Men du såg bara, kvaliteten bara sjönk. Och tänkte du, nu i 5 vet jag att den blir lägre. Så då sticker jag, då skiter jag. Mitt minne av den här, nej. The bridges is down, but we find a way to get back in. Move out, on the double. Jag håller på att kolla på en Jean-Claude Van Damme-rulle för stunden. Kommer inte ihåg vad den heter nu. Måste vi googla på det också. Det är inte en av hans bättre. Han har gjort en del. Wake of Death tittar jag på. Underbar. Så jävla episkt dålig. 4 är episkt på 80-talet, men det är jättebra med Dolph. Yeah. I will break you, Drago. If he dies, he dies. Ja, men Jean-Claude Van Damme blev ju lite, jag skulle vilja säga, hans karriär ungefär som Nicolas Cage här. Han kom fram och ändå gjorde sig ett namn i början av sin karriär. Och liksom man bara, okej, vem är det här? Han gjorde sina fightingsfilmer och allt sånt där. Och sen är jag bara med så mycket dåligt, precis som Nicolas Cage här liksom. Och sen liksom... I filmen JCVD, heter den så va? Jean-Claude Van Damme. Den var ändå helt okej, tror jag. Om jag minns rätt. Ja, JCVD. Hans roll i Street Fighter är ju legendarisk. Bowser and his troop must be on their way to Bowser Keep. Come on, roads down, just up ahead. Steven Seagal däremot. Fan vad äckla ful han är. Så när han bara. Nu har han besegrat 300 människor. Så, nu tog han 200 till. Men han är ju pro-Russia, eller vad är han? Är han inte en sån där? Var inte han snut också? Eller åkte han omkring och inbilla sig vara snut?
Stefan Fiskmås. Lyfta lite med henne medan han sitter. Just ja, han sitter, just ja, det är någon film. Han spelar någon militär sniper eller vad det är. Och i hela filmen typ sitter han bara. Och sen är det någon annan film så sitter han typ och bara slåss så här. Red Eye Review. Alltså jag har inte sett den. Han kom ju där och gjorde typ under belägring. Steven Seagal. Sen gjorde han ju typ ingenting som var av värde att se egentligen. Men den filmen är ju bra på grund, inte på grund av Steven Seagal egentligen, utan på grund av Erika Laniak hoppar upp och visar tuttan och en tårta. Och sen är ju Gary Busey med den. Napoleon Blown Apart, också en lång video på typ 90 så krossar hela Steven Seagal. Gary Busey gör en fantastisk roll i Under belägring. Det är liksom den som höjer filmen liksom. Han är så jävla crazy, Gary Busey. Since the day a shooting star fell into the forest, arrows have been showering our town. Ha! Okej. Okay. I see what you got, leader. Arrows come fighting from the forest. When you're hit, you can't move. See, look. I can't move a muscle. Now, how a scarecrow. Now I know how a scarecrow feels. I tell you, it's scary out there, but someone gotta pump the water. Okej. Okay. Får jag pumpa vattnet, eller? Nej, det går inte visst inte. Okej, då tar vi första huset då. Grandpa's pumping some water for us. I wish we could help. Nej. We're not outside because it's too dangerous. Okej, då vet vi vad vi behöver göra. Vi behöver befria den här staden av de som skjuter pilar. I wanna go someplace fun. Standing around here is so boring. Okej, det här har vi ju item shop. Såg det klart och tydligt. Okej. Oh, nice! We found a secret one! Men hur kom jag upp till den där? Oj. Jag har ju coola Steven Svett in SM som de har haft som värd på sin show. Både för att hans humor sager för att han är sämst på att jobba med. Alltså... Nu skulle jag vilja hoppa upp på att det fanns någonting mer episkt här och... Ja, skitsamma. Nu får vi prata med dig här. Bye. Able use. Heal status. Problems during battle. Revive stone ally. Jag har en sån. Honey syrup. Okej, det var ju bara skräp. Okej, nu ska vi se. Vapen här. Padded pants eller padded shirt? Och så tar vi equip. Okej, 6 magic defense, 2 magic defense. Nice. Pants. Du har ännu inte hittat någon vapen till min kompis där. Jag har inte sett hur han är som värd, men jag vet ju om att... Han lär ju vara så jävla divig. It's not good. Now I can go to the forest to chop up the woods. Det är bara enda jag tänker på. Steven Seagal måste vara en diva. Men där Jean-Claude Van Damme har ju ändå någonting liksom att liksom hyllas med. Alltså, tänk dig om Sylvester Stallone, han ska hålla väl på med och gör Expendables 4 nu. The Expendables. Tänk om han skulle slänga in Steven Seagal där. Han har ju slängt in typ många skumma killar. Jag tror det är Expendables 3 när Wesley Snipes är med. Det gillar jag. För de fritar ju honom från en fängelse. Oh, spoiler om du inte sett den, by the way. Den är jättegammal filmen. Och då fritar de honom. Om det är på för någonting. Han är i fängelse. Så bara, bara typ, vad har du hållit hus? Nej, jag har suttit i fängelse. Så bara, för vad då? Skattebrott. Och det är precis det han gjorde i IRL också. Ingen vill ha med Steven Seagal. Jo, men han kan ju vara en sån där karaktär som är med typ 5-10 minuter. Sen blir han mördad. Alltså typ... tänk dig öppningsscenen på... I Expendables 1. Då är de ju på en båt.
Och sen skjuter ju Dolph Lundgren någonting, hör jag för mig sådär. Det blir en liten standoff där. Och sen bara, de står där och han är ju, Steven Seagal är ju liksom boven. Och sen kommer bara Dolphan igen och sen bara, och sen är han död. Typ. Något sånt. Mario, help! Hey Mario, I'll be taking care of Princess Toadstool now. Super jump attack. Det ser ut som att det gömmer sig någonting bakom disken där. Det är blott där. You think you can hurt me with your childish pranks? Attention, Toadstool, you're coming with me. Sip your lip. Help! Help! Somebody please help me. Oh my gosh. It's Mama Mario. One Man Army, Steven Seagal. Men han gjorde ju typ ett tag där, så gjorde han typ filmer där han spelade någon så här typ ranger-aktig och typ räddade världen från alla möjliga naturkatastrofer typ. Yes dear, I hear you. Hello, why aren't you Mario? For real? Hello, have you any funky set? You betcha! How do you know it's you? Might just be pulling my legs? Show me prove it! Alright. Hey Mario, wanna play with me? I'm playing Save the World. Come on, Mom. You never play with me. It's no fun playing alone. I hate to ask, but could you play with gas for a little while? Ba-dum-bum-bum-bum-bum. Det är bättre än den här visselmusiken som var. Chuck Norris movies. Can we bam outside Beijing? Okay. Ready? Let's play from where I left off. But just watch me. Oh! Better watch out, Bowser, cause Gina's gonna blow you away. Take this. Your turn, Bowser. Ouch. Oh no, if he keeps this up, I'm finished. All right, you asked for it. The super duper custom patented one and only shooting star shot. Oops, I think I missed. Oh there, my Mario, are you alright? They killed me. I'm dead. Nej, är jag lilla Mario nu? Shit, vad händer? Försökte mörda Mario. Jag tror barnet var kamouflerad som Bowser. Alltså det var Bowser egentligen, men kamouflerad sådan. Jaha, nu vaknar jag till och blir den där... Eller? Who are you? Why are you flashing? Kommer vi till Never Neverland? Är jag nallebjörn med blå dräkt nu? Tji, där fick jag fjärrkicken in. Vad heter han? Pinocchio. I'm a real boy! Så. Skönt att väcka klockan. En björn utan efternamn mördade den. Du vet du. What I just saw. I just saw Genko walk into the forest. Neat, huh? That's nice. It's a Gino, one who broke my lamp the other day. Oh, ma, that was just, well, you know, now this was real. I swear, Mom, really, it's true. I saw him outside. Let's hear, what are you trying to... what? I didn't do anything, really, true. Gino walk into the forest. Ja, jag skiter då. Dra varifrån. Okej.
Nu har jag hittat en gömd sak till i alla fall. Det var ju schysst det. En till frog coins. Undrar vad den gjorde. Yeah! Pappa, han, klart han letar efter the treasure. Thanks a million more, say we're treasure, okay? Were my treasure okay? They sure were! What a relief! I stole it! Nu drar vi innan han hinner hitta någonting. Got it! Är det någon jag missar prata med er, eller? Du har ju varit i alla hus, eller hur? Du kanske inte har varit i det huset. Okej, nu har vi varit i Rose Town i alla fall. Kan vi komma vidare nu? Det kan vi. Forest Maze. Ah, det var en shroom där. Åh, härligt! Vi går upp. Mycket hälsa har de i alla fall. Lucky, lucky! Nej, bomma. Dubbelattacken här. Björnen gick in i den här skogen, så därför vi följer efter. Gino. Ja. Sandstorm. Han blev arg. Och då blev vi, fick vi sand i ögonen och blev ledsna. Okej, vi gamble. I do it. Vart är Yoshi? Vart är Yoshi? Vad tror jag där? Vad fan är mitten? Vart är Yoshi? Vi kör mitten. Atai. Fick jag behålla mina 20 mynt? Höger! Jag var tur att jag inte lyssnade på dig då. Det är Donkey här! Gorilla. Alltså Donkey Kong alltså. Inte Donkey från Shrek om du trodde det. Kommer direkt från apornas planet Audition. King Kong. Nice. Nu börjar hälsan ryka neråt lite här. Så nu behöver jag använda lite så här, lite shrooms. Vi har ju ett gäng sådana så... Ja, men hallå, nu är det min tur att hoppa ner här. Vad roligt. Åh, nej! Octolot.
2 damage så känns det är jag mer bekväm med. Flame. Fjorton. Känns kanske att vi ska satsa på Octalot istället. Med tanke på svamp... Flame Wall. Inte gjorde så mycket damage. Sådär. Där är... Okej, nu gjorde den en spike. Nu blir jag poison, va? Nej! Jag blev en svamp! Jag healas ju i alla fall så länge jag är en svamp. Då har vi lärt oss det, barn. Är du en svamp? Då får du mer hälsa över tid. Så ät mer svamp. Gärna sån svamp som du inte har någon koll på. Eller gör inte det. Kommer jag på. För då kanske någon säger det. Nej, men den där smutsen sa att jag skulle äta svamp ute i skogen. Det är därför jag är typ död. Jag vill bo i en svamp, annars får jag kramp. Once again. Hej, jag blev lurad. Kan inte den missa istället? Döda flugsvampen. Mera svamp åt folket. Nu kommer vi ha 2 svampar här. Mario. Han bara, nu får det räcka. Ska vi kolla hur långt det här spelet är då?